Jaha Damsten, hur känns det idag då? Ja, det kändes väl åt helvete. Jag är trött, jag har ingen ork. Och sen är de min jävla superklassen, är de hetsigare än juniorer och ska om liksom inför där det blir stopp. Och jag liksom släpper lucka för att jag ska kolla och gå i kapp. Och då ska man bli frånkörd om en jävla fan. Men kanske ska du cykla fortare då så de inte cyklar om dig? Ja, det är sant. Men jag är för dålig idag. Vad som att man var nöjd med gårdagen. Jag tog ut mig så inåt helvete igår. Femma kom jag idag. Så. Ja. Inte så det var väl bättre. Inte så dumt Adam Sten. Nej. Du körde egentligen väl bra. Jag körde ju det jag kunde i alla fall. Men jag åkte mest runt och svor på mina medtävlande. Ja, du såg arg ut. Jag var lite arg va? Ja. Det blir bra när du får duscha nu sen. Ja, och sen får man åka kalasbuss hem. Ja. Kanske stanna och ta ett glass vinerbröd. Kanske. Då blir man glad igen. Ja. Och sen vann ju du Lisa Ström. Så ja, det gjorde jag. Mig. Det var och kul. Mange också. Och Magnus Darvell, han vann ju också. Ja. Så vi kan ju fira det. Det var väl femma du och jag. Och jag, ja, Larsson, och Jesper Larsson var femma. Ja, de ser var femma. Nu är vi glada igen. Ja, vi är så nöjda. Och Magnus är så glad, han vann. Det enda dåliga med dagen är att vi inte tvättar min cykel så jag ska få lov att duscha med stackaren när jag kommer hem. Så går det när man cyklar så långsamt. Ja, det kan vara så.